Hej Linda, vad gör du här på vår internetdag? Idag är jag med och gör anteckningsillustrationer på de föreläsningarna som vi har sett här idag. Så kommer jag fortsätta även på eftermiddagen och ja, lyssna, inspireras och teckna samtidigt. Hur upplever du dagen hittills? Kanonbra. Vilken start. Ja, det har varit jätteroligt verkligen. Och sen är det roligt att få träffa lite andra människor som man kanske har träffat tidigare. Sådär. Hur tycker du att skolan ska arbeta med internet rent konkret då? Och lite varför kanske? Att skapa och göra själv är viktigt för att förstå hur det är uppbyggt. Och bästa sättet att lära sig är faktiskt att göra själv, prova på. Och det är ju inte så svårt som man kanske tror. Att vara delaktig i internet. Tack så jättemycket.